In i Umeå och ut i Piteå. Det som gäller är natura eller faktura. Vi ska... Vad säger du? Som base hunter. Jag ska ta hjälp av Emil också. Inte för att klä på mig, för det kan jag själv. Är det magi? Eller är det ett geni? Ja! Nej, det är bara Linda. Jag tänkte gå ut och filma Emil just nu i vardagsrummet, men han sa nej, nej, jag är naken. Vad är det bästa med att fota mig? Ska vi göra en liten cook-along i köket? Vad gör du? Men jag kröp ner. Kröp ner i bysten. Nej, så jävla långt ner var inte. Tänk om bocka dig inte betyder korv på svenska. Men då har du ljugit för mig hela tiden. Jo, men det betyder. Jag bara, åh, kom och se min bocka dig. Det är som de här föräldrarna i Cow & Chicken, jag sa det. Nu sitter jag här på Heartbreak Hotel och spelar med Lonely Hearts Cry ikväll. Alltså det är som en anaconda det här. Vi måste hoppa in i duschen. Hur duschen samma så? Jag vet inte. Jag gillar missen lite extra. Kappa är fin. Mm, jävlar. Det är det över inte. Jo, den rev mig på stor borren. Nej, det tycker jag. Nej. Jävlar vilken glow. Aj, stånger. Kepssveket. Årets första dag. Hur hittar jag samma ton det som kan, du? Det kan jag fan inte svara visst på. Visst är det någon sån snitslad bana? Nej, man kan man försöker lyssna. Alltså, om man inte är helt tondöv så hör du ju ändå någonstans vart man ska ligga. Du menar att jag är tondöv? Nej, det kan finnas en risk för det. Jag säger inte att det är så rakt ut, men det känns som att det är lite risk för det. Sämsta är att jag är så sneda fingrar. Kände du till Natasha? Natasha är noll koll. Du är mer bekant med Anastasia, Anastasia än Natasha. Det är en bättre förebild för mig inom smink. Ja, om man får och kosmetik, ska jag säga. Hur var dina kulor, älskling? Mina kulor var jävligt porösa. Porösa? Nej, det var bra. Så här gick det med lampan, va? Ja, det var... Som om jag stötte in någonting. Va? Men det var inte så lätt. Det är du som snuffar mig. Vad heter inte förgreningskontaktgrejer som var svarta. Greenhorn, det är heller om man ser det, men de har så här hål för... Kabeldosa. Är inte det här din eller kattstrumpa? Nej, det är din. Är det? Står för kattstrumpa. Har jag fått dem? Du har köpt dem själv? Jag har inte köpt dem. Sådana här jävla kattstrumpa. Jo, jag tror du köpt dem på marknad. Typ. Gjorde jag? Alltså jag kan köpa till Mia strumpa, men jag känner inte att jag köpt dem. Antingen så skriver jag Emil Lasse Gård, typ ett hjärta och så här. Eller så skriver jag något kul. Och jag skojade just innan vi var hemma hos mina föräldrar. Och gud, det här kommer inte vara lämpligt att säga på YouTube heller. Jag sa till Emil inför min familj att jag ska skriva stor k***en från en dröm. Kolla där. Så glad. Jag vet inte om det är någon där inne kanske. Kan det vara? Tanken idag är kaos till succé. Och där gick Emil. Vi bara står och bara klipper fresa. Jordgubbe. Ja, Emil kan ju spanska. Nej, men det står också strawberry på den. Perfekt stubbjävel som jag ska använda. Den blir asfint. Den ska vi ha, stock. Ge mig stock. Nej, inte så på det viset. Nej, jag tackar nej till stocken jag idag. Jaha. Ja, det blir som stockfritt i vårt hem. Förutom en om man säger så. Tack snälla Depend för de här fina lacken. Mm, det blir... My life depends on you. Vi ska ut och fota. För jag har en outfit. Mm. Du brukar inte ha så mycket outfits när vi är hemma. Nej, vi kan gå mest vara naken. Ah! Du åt mitt öra. Men så kommer gulligen bara komma och gjorde ett hjärta till mig. Vad gör du, Linda Marie? Vem var det som frågade? Det är bara jag. Kurt. Kurt? Jag tar lite av din saft. Nej! Då vill jag ha en liten korv vi kan äta. Vill du ha en liten korv? Nej, det vill jag inte om. Jag tänkte att det låter bra. Du får äta den själv. Vadå då? Är det mot köttproduktion? Jag gillar bara en sorts korv. God morgon världen. God morgon vloggen. Jag gillar jättegärna. Jag gillar jättemycket att hålla handen i. Men. Men jag vill liksom hålla så att jag vill vara ytterst på båda sidor. För nu är ju min tumme och pekfinger ihopklämd. Som en krabba. Är det bra? Mm. Det gillar vi. Sniffar du på mig? Det luktar thai-mat. Igår tyckte jag luktade pekannöt. Det luktar i örat. Gulaschsoppa. Tabasco.
sommaräng. Vi behöver lite nya galgar faktiskt. Jag upptäckte att vi alltid är en galge kort. Gud, jag börjar få horn typ av mitt hår nu. Horn. Alltså vad är detta? Det är som tentakler. Det är en blandning mellan horn och hår. Horn. Vad busig det är. Men det är ju som ett heldagsjobb bara för att se ut liksom. När du är så fin som du är. Jag tycker det är onödigt att bara prata om det man ska. Man ska aldrig få prata om det som är viktigt här i livet. Vad tycker du? Kärleken, omtanken och att bara rå om varandra. Det är så sällan man får det. Det tyckte jag var väldigt fint. Jag tycker att man kan... Nu börjar jag nästan gråta igen. Nu blir man hotad med en banan. Åh, gud, jag satt mig mitt i skålen. Nej, de blir ovänna. Nej. Nej. Hemma, vad skulle troligast föreslå sex på en offentlig plats? Nej. Va? Jo. Va? Va? Ja, men alltså, du föreslog ju sex på offentlig plats typ senast förra veckan. Och så kan man bara tassa upp från det här mjuka bäddsättet och gå till julstrumpan och se vad ens en älskling har lagt i den. Vad ens älskling, som att det är någon jävla rättighet att ens älskling ska det lägga. Är det. Vet du vad det är för dag idag? Det är din stora dag. Är det för en dag? Det är din det stora dag. Jag älskar din snibb. Den är söt. Det är det mjukaste stället jag känt för. Totalt. Ja, någonsin på allt på djur och människor. Där kommer jag sitta som en smäck på dig. Satan vad snyggt. Oj, oj, oj. Jag ser inget och mina trosor ramlar av. Jag är blind och naken. Jag kan köpa en liten kalsong till dig eller något. En liten. En liten. Ska tala om för det en sak, att man filmar inte om man inte har tillåtelse. Det finns något som heter GDPR. Nu måste jag blåsa lite på den, för att den är varm. Jävligt varm för ansen, så man måste kyla ner den lite. Det ser ut som en senorita. Senorita. Mm. Tack så mycket för hjälp. Jag vet inte vem av oss som blev mest rädd. Alltså hon som fick se en murra, eller jag som visade en murra. Vad fan är det? Nej, ingen safety. Det hörs vara jävligt. Nej, ingen safety nu. Det hörs vara jävligt. Nej. Stor käft när jag säger sådär. Det hörs vara jävligt. Men lugna dig. Hon hörs van och någon men säger jag kan, det. Men jag får stänga av. Jag kan inte göra det här med en handfattning. Hon säger sådär nu. Och, det hörs som van. Jävlar. Jag rekommenderar inte att någon. Alltså fråga inte någon igen. Man ska ändå få ta igen alltså, tänk om vi kunde ha fredagsmys med den där jordgubbs. Surstången. Surstaken lät som att det sa. Viktigt att man får highlighter i hela ansiktet och inte bara på kindbenen annars. Alltså sen måste jag också bara visa att jag har fått en ny jacka. Oj. Och den har ett budskap jag känner att jag kan stå för. Ta lite mer kuddar. Tack. En till. Tack. Det var perfekt. De frågade vilken min favoritbok var. Då skrev jag att det var Så lärde jag mig att älska min kropp med Linda Marie Nils. Så jag tänker att ni ska få en liten update och så... Om man vänder på det, då blir det date-app. Det tog så lång tid innan jag fattade. Hej på dig, måste stämma. Hej Monica, hej! Kan man liksom ha lite grejer då? Det kan man gömma. Jag kan kasta in kortböcker och sånt. Man det man inte vill se. Det man inte vill veta av. Matrester. Matrester. Varför satte du på isomskedjan nu? Jag stängde av den. Jag har inte sett på den. Jo, jag stängde av den. Ja, det här av den. Går av ismaskinen! Stäng av djävulsmaskin! Tack, tack, tack. Då är hon i en lägre. Dra man. Ah! Hjälp! Det är så att det är lite stressande. Åh, oh, jag är asstressad. Och jag vill ha inga byxor på och Linda Maria har sagt, taxin kommer om 5 i en halvtimme. Det är ju hon älskar att stressa. Ja, men du har fortfarande tagit på dig byxor. Jul igen. Man menar ju att julen är till för de små. Men jag minns när jag var liten, det var en mardröm mer ändå. Nej, stick inte i din arm, men tänk om den tar den. Vad jävla blir det att åka av. Man måste passa på att njuta. Av varann. Är du klar? Tänk om det kunde vara så här len i käften igen. Ja, och det har ju liksom tagit lite musten ur oss. Oj, så att vi... Inte bara lite heller kan jag säga. Vi kan väl ta en liten skål för det här. Skål. Nu kommer min lilla skata här. Hej och välkommen till en ny video. Vad ska Linda Marie hitta på idag om hon tror?
Jag har inte kollat på parten. Nej. Vad tror du det? Analblekning. Men... man ska göra influencer när du är vård då. Åh, herregud. För jag gav dig en husvagn i bröllopspresent. Så häng på möbeln, varuhuset. Vi ska höger här framme. Höger. Direkt. Ja, höger. Jag vill spela ett jättekul spel, kan man visa. Nu jävlar. Ta ihjäl dem, vet du. Ska du skjuta ut dem från ja, kanten? Ja, man knuffar bara. Men elakt spel. Nej, du ramlar ner. Du, ja. Synden straffar sig, ja. Som man säger. Bråk, kärlek, intriger. Och hur man kom till. Gör jag rätt, eller? Ja, det... Vem vet? Magasinerna, typ rollokoder. Rollo. Rollo? Vad säger ni? Vad fan är rollo? De heter väl rollo? Rollo. De här, nej, rollo. De har som rött papper och så står det i gul rollo. Jaha, okej. Okay. Ja, det tror jag rätt. Jag har aldrig tänkt på att de heter rollo. Rollo. Jag gör hela kohagen grön. Gud vad duktig han är. Som orkar bära de här tunga paketerna. Gud vad mycket paketen har fått. Vad nöjd hon är. Killar som jag aldrig träffat, hundar jag aldrig träffat. All sakerna, band som de har fått höra hela jävla uppväxten som inte jag har för... Så jävla farligt var det inte. Men... Skojar du? Vi har precis kommit hem. Ja, oj, men, var, liksom, vad du dansade men, liksom, in så här. Jag kände alltså vilken ton du hade. Ja, men jag kände vilket move du hade i ditt huvud. Ja. Jag orkar inte med. Ta det lugnt. Det blir bra. Jag älskar dig, Linda Marie. Det hoppas du ser det här.